Så då har vi kommit upp hit till nästa ställe där vi ska börja gräva för kabel. Jag tror inte det. Du tror inte det? Du ser det väldigt lätt. Det kan gå, men det kan... Det är svårt att se när du är 40 mil ifrån. Du ser alla linjerna på solcellerna. Men om det är så länge... Så mycket går nog bra. Vi ska väl inte hålla på att gräva här ändå, eller? Nu ska vi sätta upp viltstängsel. Du måste fixa ett nytt säte till denna. Håller på att brinna ut. Det finns inget här. Det är borta där, så sätet är ju sånt. Hur går det för er då? Det går så gott så. Det är lite kabel och slang som ska dra sig. Det är en hel del till och med. Ja. Vi drar igenom lite mer här. Det tror du det tar att gräva allt? Blir ni färdiga idag? Ja, vi får nog gräva till Fiat-garaget idag. Ja, ja det är gött. Det är, då, är sol, då är det färdigt för solen, det är bara inkopplingen kvar sen då. Ja. För elektriken då. Men eftersom att vi, när vi kommer till bastun under det där, ja, så kommer vi lägga kablarna i samma, det som ska gå till Claes och Linda. Och, ja. För då blir du påbörjat den grävningen också när vi ska gräva in, ja, för er. Då blir grävningen påbörjat för elgubben. Jajamän, ja men det är perfekt. Det blir görgött. Det kan Vi drallar på den, antagligen.
ju då borrat här. Eftersom att vi även behöver gräva för att få in kabeln, så behöver vi ta bort plattorna. Så det blir de plattorna plus de och dessa ska bort. Så jag tar så plockar bort dessa. Då är det borta. Då är de plattorna borttagna. Så då är det bara till att gräva så att vi får in kabeln. Eller så att vi får in kabeln. Så kommer vi från solcellerna och få ut kabeln som ska till det nybyggda och till Claes hus. Så nu är det bara till att börja gräva här tills vi kommer hit. Så då påbörjar vi grävningen upp till nybygget. Och jag vet inte vad det är med Claes, han hittar alltid stora stenar som maskinen har svårt. Vi ska se om vi får in kabeln och det är det här elskåpet här. Så vi får se om vi har dratt kablarna rätt när vi bygger huset. Om vi bara kan ta bort en sån här plåtbricka i botten här så att vi får upp kabeln. Men vi får se, det ska nog krångla klart. Det märker vi väl. Och vi hoppas att vi har gjort rätt. Ja, men vi kör på och börjar gräva lite. Ja.
Så, där är de. Då formar vi en väg bortåt där och så ska vi se om vi kan vika upp den. Ja. Men jag vet inte om jag vågar gräva mera. Det är nästan bara nästan synd. Det är nästan bättre att ta det och dra det däråt så vi får en jämnt. Ja. Vi behöver få fram den ungefär fram till frigoliten där. Så vi kan få en bra sväng på den bort. Ja, precis. Jag kan ju ta lite. Ja. Ta lite då. Det är grönt. Står den? Ja, dräneringen låg eller? Den ligger typ här någonstans. Det kanske går fortare att fatta i hela tiden. Jag skulle inte ta upp det här. Nu är det ju fint också. Du har dyrat sängarna lite mer, eller? Det är bra. Det var det du sa att du skulle göra här. Jag håller på och letar efter kabeln här och här är ju bara betong ner i där, så det var ju käckt. Så vi får testa den här som vi fick göra från Vevor som vi fick för länge sedan. Så vi får testa om den funkar nu innan. Väl använd. Ny förpackning. Ja. Så. Ja. Vi testar vad vi ser. Det finns ingenting där runt det stora hålet där. Det är bara leka överallt. Vi drar oss hit bort då. Där har vi den som kommer upp. Där kommer upp ett rör. Ser vi om det kommer upp ett till. Det ska ju komma upp två hoppas jag. Om vi går längre bort där. Ja, vi kan se. Vi kan gå förbi den. Ja, just det. Då kan vi ta sidokameran. Jaha, testa det då. Eller ändra det då, om vi ser på den. Där är nog, undrar om det är utåt kanske. Utåt andra hållet. Ja, där har vi andra hållet. Där kom den fram. Där är ju en. Då borde det finnas ett hål till längre in här. Hoppas jag. Annars är vi rätt köra. Jo, det var något va? Ja, där bort. Är det till någonting där? Ja, där är något. Där. Vart var någonstans? Där. Ja, det är svårt att... Jo, där kommer upp något. Det är svårt att styra. Där. Där. Och där, ja. Håll still där en gång. Får bara tända lampan och se om det är... Hjälper det? Nej. Nej. Ja, men där är ju ett rör till. Då har vi två rör. Den borde vara längst däråt då. Ja, det är ni. Det är den vi ska åt då. Ja, ja. Men skulle man inte kunna även testa att ta från i de här utifrån? Ja, det kan vi göra. Inte så bara kolla här. Eller nej, man fick inte. Det var ju smart här innan, Björn. Sluta sig fel, jag är inte så ful. Så, det blir bra. Nu kan du nog stoppa i den där. Ja. Ja, sätt i den där får vi se var den tar vägen. Ja. Nu ska vi spionera på grannarna. Ja, precis. Ser man något? Man ser lite. Ja, man ser skärmen. Ja. Det kan vara någon kant längre fram där. Snurra lite på den och så... Ja, gör det. Snurrar och... Så nu, tror jag. Nej. Nu är den ju mot en kant där. Är den det? Ja, det är nog det vi skarvade röret då. Vi får ringa elbolaget och så ber de ta bort den plåten. För den är ju plomberad. Jag vågar inte klippa av den plomberingen. Ja, vi gör så. Ja. Ja, jag har pratat med elbolaget eller de som håller på med detta. Så att det var okej att klippa av plomben. Det känns ju lite sådär, men... Eftersom elektriken ska komma och fixa detta nästa vecka så var det okej. Björn och Eina är vittna och... Nej, jag kommer inte ihåg det. Nej, precis. Jag minns ingenting. Precis. Om du swishar 500 kanske. Ja. Kommer på honom så. Ja. Kastar de också långt skräv. Åh, kolla där. Ja, det var ju det rätt. Ja.
Det är någon som har tänkt till. Fast det skulle ju vara där egentligen. Ja. Så har du verkligen tänkt till 100%? Ja, men det var knepigt bara för de som tillverkar huset. De fick ju veta vilket skåp vi skulle använda, så man tycker att det borde varit ett där. Men jag vet inte, de kan ju ha frågat något som jag har missat. De här kablarna här ska vi nog inte röra nudden så en gång. Räcka inte på dem som du gjorde på ett 9-voltsbatteri bara, för då har vi problem sen. Mm. Jo, du ska slicka på dem. Mm. Det är klubbor. Ja. Med olika smak. Precis. Det känns skönt att den är i plåt när man ska lägga emot den ifall man råkar få den snett eller någonting. Det skulle varit i plats om man inte får ström i sig. Ja. Mm. Men då har vi det klart. Vi får testa. När vi drar upp kabeln här sen så får vi vara jäkligt noga med att gå emot här. För då är det inte alls bra. Det kan bli riktigt dumt. När kabeln börjar komma upp där, ja, då tar vi bara något snöre. Vi kör inte in fingrarna där. Och så drar vi utåt. Ja. Eller, ja. Jo, vi får göra så. Jäkla skit att den gick in så nära där. Och undrar hur han ska få ut kabeln. Ja, vi kan få den så, kanske. Vi gör lite så. Så kan vi nog göra. Håll den där upp, Björn. Men gå, akta dig bara. Håll den lite. Men den får vi inte ner nu. Nej. Då får vi klippa det i hörnet. Och då Einar skär till plåten då. Ja, jag gillar. Du kan väl visa för här, för kameran. Där. Den har vi skurit ut för, så att vi ska kunna få ut den där, ja, är tanken. Ja, det var gött att vi fick ut den där. Mm. Nu kan de komma och plombera skåpet igen. Mm. Vi kanske kan göra en sån där, som man hade förr i sån här tänd, och så lägga en tråd med prinsoljestämpel. Mm. Precis. Ja. Ja, men vi hämtar och kör på med kabeln. Ja. Så då, lägger vi i kabelslangen. Ja. Jag kan inte sträcka den. Put tillbaka den lite bara här. Så den är lite gena där. Är det bra eller ska vi? Push till, så då, det blir bra. Mm. Så putta den lite hela tiden här och så inte du sträcker den hela tiden. Ja. Det blir långt. Ja. Det gick ju nästan åt hela rummen. Underst där åt var det. Klä ner den då, så kan vi trä på den. Ja. Nu får du bara... Mm. Behöver den andra vara på eller? Nej, satt på den över delen bara den. Ja, för ska den vara så eller? Ja. Ja. Ja, men den kan stå där. Ta loss spiken eller så börjar vi dra. Ja. Så då, vi testar att ta den vägen för säkerhets skull. Mm. För det är ju det här, det är känsligt. Har vi tejp? Ja, dra inte ner den då, får vi ta bort plåten igen. Annars får vi hämta prinsolja. Ja. Jag kör på. Kolla vad gött.